Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick Agriam igen. Jag ska gå igenom formler och mönster. Eller närmare beräkningar med formler i matte 1b, matte 1a då. Matte 1c också finns, tror jag. Okej. När vi pratar om formen, definitionen som angavs i er bok, står så här. En formel beskriver ett samband. Ofta skrivs en formel med en variabel i det vänstra ledet och ett tryck i det högra ledet. Så känner ni igen kanske några formler som ni har använt många gånger redan. Den här till exempel. S är lika med, eller nej. Förlåt, det är jag som knäppit. Jo, det är också det. Ja, det är det också. Men jag tänker på hastigheten är lika med sträckan dividerad med tiden. Och då kan man också lösa ut S då. Genom att multiplicera hastighet och tiden. Det var rätt också från början. Men jag vill bara berätta om den här ursprungliga formen då. Och i geometri så ni har många. Till exempel area på en cirkel är radien upphöjt till 2 multiplicerad med pi till exempel. Omkretsen till en cirkel är diameter multiplicerad med pi till exempel. Så ni har använt många gånger. Som ni ser här kanske är att skrivs en variabel i det vänstra ledet och tryck till högra. Så det är bara en variabel här, vänstra led och en uttryck där. Ett uttryck på högra ledet då. Vi tar ett exempel här. Anna beräknar kostnaden för ett körkort. De fasta kostnaderna är 3500 kronor. Och en körlektion kostar 700. Så om vi tar bara en körlektion då. Så har vi 3500. Addera med 700. Multiplicerar med en gång bara. Så har vi 4200. Vill han göra två gånger. Har vi 3500 fortfarande. Men nu är det. Multiplicerar med 2. Alltså 1400. Så blir det 3500. Adderar med 1400. Så får vi 4900. 4900. Vill man göra det till tre gånger så. Har vi 3500 fortfarande som är de fasta kostnaderna. Så har vi 700 multiplicerat med 3 gånger. Så har vi 3500 adderat med 2100. Så egentligen får vi 5600. Som vi ser här nu, det är bara den här som ändrar. Alltså 1, 2 och 3. Den här 3500 är konstant. Det är fast. Och även den här 700 är det också fast. Så kan man skriva här. Brukar man skriva kostnaden. Är lika med. I stort K då. Är lika med 3500. Så är fast. Är lika med. Adderar med 700. X. Den här är en formel. Till Annas kostnader. För ett körkort. Ska vi titta på några exempel i boken. Här använd formel area lika med basen. Multiplicerar med höjden dividerar med 2. Skulle beräkna A där. Beräkna A. Om B är 10. Alltså basen är 10. Sen höjden är 5. Dividerar med 2. Så har vi 15 dividerar med 2. Lika med 7,5. Man pratar om area, det ska vara area enheter. AI. Så ska vi ta på B nu då. Beräkna B om A är lika med 28, så har vi 28 är lika med. B vet vi inte. 7 är höjden. Dividera med 2. Som ni ser nu, jag vill bli av med 7 och 2. Så börjar man med 2 först. Multiplicerar jag båda led med 2.
Så, gör jag 56 är lika med 7b. Den här blir 1 nu. Så om jag dividerar det med 7, så har jag b är lika med 8. Så skriver man här nu då, b är lika med 8 längdenhet istället. LE istället. Nästa. Kostnaden kronor, k-kronor, för att hyra en flyttbil kan beräknas med formen som ni ser där. 800 är därom 35x. Det betyder att fasta kostnaden är 800 och det beror på hur många mil ni kör, så betalar ni x då. 35 varje mil. Vi tittar på A-frågan. Hur mycket kostar det att hyra en flyttbil och köra 20 mil? Så kostnaden är lika med 800. Och därmed 35. Multiplicerar med 20. Så har vi 800. Och därmed 35 gånger 2 är 70. Och då blir det 700 då. Då blir det 1500. Om ni ska köra 20 mil, då blir det 1500. Titta på B. Kevin tror att 2000 kronor räcker för att hyra flyttbilen och köra 30 mil. Så vi tittar. Så har vi 2000 är kostnaden. Så är lika med 800 är därmed 35. Och det blir så här med x. Subtraherar vi båda led med 800. Så har vi 1200. Är lika med 35x. Dividerar vi båda led med 35. Så har vi x är lika med 1200. Skriver jag här uppe. Dividerar med 35. Det kanske är svårt utan minneräknare. Men vi ska försöka förkorta den med 5. Så har vi x är lika med 12 är 2 och sen 24, 240 sjundedelar. Och det är cirka 21 eller 33 menade jag. Och sen 10 där, 31,31 där. 4. Svaret är att 2000 räcker till, ja men, här är mil. Så 2000 räcker till 31,4. Så svaret är ja. Vill ni använda på annat sätt att lösa, kan ni göra så här. Kostnaden för att åka 30 mil. Så kan ni räkna på det sättet också. 800 är därmed 35 gånger 3, det är 105. Så 1050 blir det. Därför vi har 0 där, eller 10 mer. Så 35 gånger 3, 105 gånger 10, blir 1050. Så blir det 0, 5, 8. Nej. 35 gånger 3000. Ja, det var det. 1850 kronor för 30 mil. Så det räcker med 2000. Så det beror på hur ni löser. Den första som jag har gjort, det är okej också. Vill ni göra det här sättet, det är okej också. Så jag hoppas att det gav lite. Och jag ska gå igenom några. Eller inte några, alla uppgifterna i boken, även de enklaste och de svåra uppgifterna också. Jag skulle föredra att ni löser dem först innan ni tittar på mina lösningsförslag, så att ni kommer att lära er lite. Eller mycket naturligtvis. När ni gör själva först så lär ni er mycket än att titta på mina genomgångar. Eller lösningsförslag. Okej, lycka till!